Vilka av dessa linjer är parallella? Vi ska bara kolla på k-värdena. K1 är lika med k2. Så vi ska se. Vi har ju 3 där. Och sen 3. Och då ser vi att det är D och E är parallella. Okej. Sen vi har negativ 3 där och vi har negativ 3 där. Så A och F är parallella. Sen vi har 1 där och 1 där. Alltså 1x och 1x. Då har vi B och C är parallella.